Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Jag har precis gått upp och jag tänker att jag ska börja med att lägga i olja i mitt hår så att det får sitta hela dagen. Och jag har faktiskt ett litet tips som jag kom på igår. För jag har sett skitmånga på TikTok som har håroljor som är en pipettflaska. Och det är så mycket lättare att lägga ner det i hårbotten. Så jag tog en gammal förpackning från The Ordinary. Här har varit en annan produkt i, men den var slut så jag sköljde ur den ordentligt. Rengjorde pipetten och allt sånt här. Och så hällde jag över oljan i den här förpackningen. Och jag har blandat två oljor. Så jag ska bara skaka den lite. För det ena är resinolja och det är mycket tjockare än den andra oljan. Så nu blir det liksom mycket lättare att så här lägga ut det. Utan att liksom ta alldeles för mycket. Alltså jag är så taggad på de kommande dagarna. Vi ska ju åka på spa. Jag har aldrig varit på spa. Jag ser fram emot det jättemycket. Och vi har bokat ett sånt här paket på Falkenbergs strandbad. Jag tror det hette Summer Retreat eller något sånt här. I det paketet så ingår det en 3-rätters middag. Så det ska vi äta på fredagen. Och så fick man då välja mellan 2 olika restauranger. Och sen då tillgång till spaet där på kvällen efter man har ätit. Och sen dagen efter frukostbuffé. Och tillgång till spaet till klockan, vad var det, till klockan 2 tror jag nog. Jag är så taggad på att bada i en varm pool och bara, ja, chilla rundor och ta det lugnt. Alltså det ska bli så skönt. Alltså jag kan ju inte beskriva hur glad jag är över att min hud äntligen börjar komma tillbaks till normalt tillstånd. Jag pratade om det i min förra vlogg och jag visade er alla produkter som jag har använt typ den senaste månaden som har verkligen hjälpt till att få tillbaks huden i ganska så normalt tillstånd. Alltså så himla skönt. Jag har faktiskt mått ganska dåligt över det. Men nu är det verkligen på bättringsväg. Alltså på tal om hudvård, jag berättade ju också det i förra vloggen. Att jag hade beställt hudvård. Jag har beställt hudvård från Stylevana. På deras hemsida kan man ju se så här hur hela shipping-situationen går till och var paketet är och sånt här. Men sen igår så hade de så här lagt till att det var registrerat på Postnord. Och då stod det så här, information om ditt paket från Roger. Och jag bara, håller min pappa på att skicka någonting till mig? Jag bara, what the fuck? Så gick jag in. Och ni kan ju se där att det står från Roger. Jag bara, what the fuck? Vad skickar han till mig liksom? Men sen så gick jag ju ner och kollade på så här paketets resa. Och då står det ju Hongkong. Och jag bara, men då är det ju det paketet från Stylevana. Och inte ett paket från min pappa. Men jag bara, what the fuck, paket från Roger? Okej, skumt. Nu är det dags. Jag ska packa resväskan. Den här är ju helt ny. Jag köpte ju den för typ 2 veckor sedan. Ska vi se. Så här ser den ut. Alltså vi ska ju inte ha med oss jättemycket saker. Vi ska bara vara borta en natt. Det är ju ingen jättepackning jag ska göra. Det ska även bli väldigt varmt nu i helgen. Så jag ska försöka att ta med kläder och sånt här som är ganska svala. Men strumpor till Sebbe, strumpor till mig. Kalsonger, trosor till mig. Alltså, jag vet inte varför, men alltså jag tror nog typ aldrig gör det här. Men att man packar alldeles för mycket strumpor och trosor. Alltså typ, man ska vara borta en natt. Man packar ner 5 par trosor. Alltså, ingen kommer behöva så många trosor. Men jag vet inte. Alltså, jag gör alltid så. Samma sak med strumpor. Sen typ det viktigaste eftersom vi ska på spa och ska bada och sånt här, så badkläder. De här är ju också helt nya och aldrig använda. Min bikini är så fin, byxorna och sen ovandelen. Alltså jag tänker bara att vi behöver ha med ett ombyte för kläderna vi reser dit i, tänker jag att vi har på oss alltså när vi ska ut och äta på kvällen sen också.
Men jag vet inte riktigt vad jag ska ha på mig. Alltså jag skulle typ vilja ha den här kjolen. Men jag har ingenting att ha till den. Kanske någon klänning istället. Okej, jag har nog hittat vad jag vill ha. Den här svarta klänningen, den tänker jag att jag har på mig när vi reser dit och sen också på kvällen. För att jag tycker den här passar ändå bra. Alltså när man ska vara lite fin också på restaurang. Så ska jag bara ha med en sån här liten myströja som man kan ta på sig. Typ efter jag har duschat och sånt. Och det vill säkert Sebbe också ha. Lägga ner det till honom. Och alltså det är typ allt i klädväg. Sen är det bara att jag ska ha med mig mitt smink och min hudvård. Och så ska jag bara komma på en outfit till Sebbe också som han kan ha på sig imorgon. Jag ska ju använda både min hudvård och mitt smink imorgon. Så jag får packa ner det imorgon innan vi kör. Så det kan jag inte ta nu. Men jag tänker att jag bara packar ner det under tiden som jag typ gör min hudvård. Och sen när jag sminkar mig, för då vet jag också exakt vad jag vill att jag ska ta med mig. Jag fixade mina naglar totalt igår. De har en helt annan form. Jag gjorde dem lite så här mer runda. Och så byggde jag om dem. Och ja, nu ser de ut så här. Men jag tänker att jag ska måla dem för att jag vill ha så här riktig fransk manikyr. Nu är det typ så här naturlig fransk manikyr. Men jag vill ha en riktig vit linje. Så vi får se om jag lyckas. Alltså jag har så skakiga händer så det är så svårt för mig att göra saker med mina naglar. Men jag hoppas att det blir bra. Alltså det blev inte bra när jag försökte göra fransk manikyr. Så jag improviserade lite, målade lite genomskinligt, typ vitt nagellack och lite typ rosa genomskinligt nagellack också för det var mina naglar. Jag tycker detta blev fint också. Varför skvätter du vatten på mitt ben, Siri? Ja. Jag och Sebbe har städat typ hela lägenheten och hängt in tvätt och fixat och donat och haft oss. Vad är det? Här är Siri. Som spinner. Hej. Just nu så håller bara robotdammsugaren på och går runt i hemmet. Sen är det bara disk kvar. Sebbe ska tömma diskmaskinen och så ska jag fylla den och sen så är allt klart. Vi ville fräscha till det lite för nu när vi ska iväg så ska Sebbes mamma bo här så att katterna inte är ensamma. Så ska vi fräscha upp det lite så att det är en trevlig miljö för henne att vara i. Jag ska även byta lakanen och sånt fast det gör jag imorgon så att hon får rena och fräscha lakan och sova i. Eftersom vi ska iväg på spa och vi kommer bada, kommer vara i pooler med klor, så kommer jag ta med den här Big Bertha Canoderm krämen för att jag vet att jag kommer vara så sjukt torr. Jag är torr i vanliga fall, men liksom om jag badar och sånt här så blir det 1000 gånger värre. Så den här får definitivt åka med. Jag råkar skära mig på ögonbrynskniven. Här. Hur lyckas man? Jag var på GKs i måndags. Och då köpte jag den här. Det ska vara något volym mousse. Så idag testar jag denna. Hoppas att den fungerar. Tryck ut mousse i handflatan och fördela jämnt i fuktigt hår. Värme från fön ger mer volymeffekt. Alltså jag tror typ att det blir lite mer volym än vad det brukar.
var. Sebe tyckte det var mer volym i alla fall. Så det är nog det. Lite mer än vad det brukar. Så det funkar nog faktiskt. Jag tänkte att jag kanske skulle sätta i sådana här över natten. Men alltså jag hittar inte alla jag har. Nu hittar jag. Så ska jag bara spruta in lite torrschampo för att få lite mer volym. Jag vill ju liksom typ inte så här alltså rulla upp håret, utan jag vill mer lyfta upp det. Jag har ingen aning om hur effektivt det här är. Alltså jag tycker det är skitsvårt att så här rulla upp mitt hår för att det är så himla tjockt. Så det får liksom inte typ inget hår får plats på den, så det bara så här ramlar ut liksom. Och jag kan inte göra mindre sektioner heller, för så mycket plats har jag inte på huvudet. Men jag hoppas att det ger lite volym i alla fall över natten. Oh my god, detta var inte lätt. Så ska jag bara ta på mig den här. Alltså jag har så ont där jag råkade skära mig. Alltså jag ser så rolig ut. God morgon. Vi kan nog alla vara överens om att det här blev inte bra. Jag får fixa håret sen. Alltså, blev ingen på det. Nu är vi på G. Var ska vi? Var ska vi? Nej. Jo. Nej. Var ska vi? Nej. Nu ska vi köra till Falkenberg och till Falkenbergs trampbord. Alltså du kan rulla den. Alltså det är lite det som är meningen, så man ska slippa bära den. Nej. Oh, bågjävel. Kolla vad jag har i väskan. En Red Bull. Red Bull ger det vingar. Jag har förberett med kudde. Stäng dörren. Vad håller du på med? Vi ska köra. Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, I'll follow only golden. Vi är framme nu och har faktiskt hittat en parkering. Alltså är smockfullt, men vi är typ en timme tidigare. Så vi kan inte checka in än. Så jag tänker att vi kan ta en promenad och kolla på stranden. Men vi måste först ta solskydd. På finskjortan. Ja, det är det kanske inte så. Ja, men så är bärs det igen. Nej, du sprutar inte i ansiktet. Mm. Sitter han någon jävel där inne? Aha. Kan du ta dörren? Ska vi se hur det ser ut? Det ser fint ut. Ser väldigt vitt och väldigt mysigt. Kolla sängen. Var fan är toan? Där. Gissar jag först. Med dusch också. Gött. Mm. Och handduk och sånt som du inte trodde vi skulle få. Jag visste inte. Här är hela rummet. Det är ganska litet, men det är... Alltså det var väldigt fint. Ja. Man behöver inte stå. Vi ska inte sitta här och göka, höll typ att säga. Jäcka heter det. Den är stöldskyddad. Så vi kan inte sno den. Nej, men ja, alltså, vi skulle inte sno någon, tror jag. Så det var liksom aldrig en grej vi skulle göra. Var det handduk? Ja, det är väl inne på toaletten. Handdukar. Kolla här, ser man sparat härifrån. Kolla där, ser man spåret där. Jo! Nej! Rummet var faktiskt jättefint. Alltså det är väldigt litet, men det är väldigt fint och mysigt. Vi har inte direkt så här någonting vi
kan göra nu. Det var middag 17:15. För vi bokade såna här som hade tidig middag. Så har vi middag från 17:15 till 19. Och sen har vi då tillgång till spad 19 till 00. Vi ska bara chilla, sen så gå och äta och sen spa. Nu har vi fått vårt bord och det är så här att här så kan man välja, det som ingår i vår typ är att man väljer 8 rätter. Och så blir det lite så här tappa, så att man får dela på det och äta lite. Så får man välja från snacks, midsize och desserterna. Så vi ska bara välja ut vad vi vill ha och så kommer de lite så då och då. Och så har vi beställt oss en mojito. Här har vi fått friterad majs och det där var argentinska rödräkor. Det är nog lättare att göra typ så här. Ja. Det var gott. Lite starkt. Varmt. Och starkt. Mm, lite. Det var gott. Det var sjukt gott. Ja. Det var jättepinsamt för att jag fick ett majskorn i halsen. Och typ höll på där. Det var faktiskt väldigt pinsamt. Så jag hostade jättemycket och jättehögt och jättelänge. Och Sebbe fick slå mig i ryggen. Så det var pinsamt. Men maten var skitgod. Ja. Så nu har vi ätit 3 av 8 rätter. Så väntar vi bara på resten. Nu har vi fått fläckfisk. Vi har fått smashed potatoes typ. Och kycklingvingar. Nu har vi fått in ostron som vi aldrig ätit. Nu blir vi matförgiftade. Det skulle man kunna bli. Ja. Spännande. Det är gott. Det smakar. Det smakar som musslor. Typ. Ja, men kan jag testa den här rest? Lite slime. Vad är det för nötter? Mm, det är nog hasselnötter. Nu har vi fått efterrätten. Jo, det är nog spassan. Får vara lite försiktig. Vi beställde egentligen bara en efterrätt och vi fick 2. Vi kan faktiskt tipsa om att åka hit. Ja, alltså man får så sjukt mycket mat. Mm, det är så himla mätt. Och det var jättegott. Mm, och servitörerna är jättetrevliga. Ja. Allihop. Mm. Det är man god. Det smakar mycket kaffe. Mm, men det var kaffe. Ja, det var någon vit kräm också. Mm. Vi har bytt om till barkläder. Alltså det är bara en storlek på morgonrockarna. Så den här passar ju mig. Bra, typ perfekt. Men den kan man inte passa Sebbe liksom. Så det kanske man kan få klaga på. Det är det enda sådär. Ja, det är det enda. Att man kanske hade fått typ så här gå in och välja själv vad man vill ha för storlek. Ja, och så får man skor. Såna här flipflops. Det kan man också få klaga på att det känns som att de är nya. Och det är inte så miljövänligt. De var inte så stora heller. Här är typ utanför. Ja. Vi ska gå ner till spat nu. Vi måste ta på våra armband. Ja, just det. Man får såna här armband som man ska ha på sig när man ska gå in. För att man kommer ha rätt att vara. Ja, att man får lov på spat. Oh shit, nu häller jag ut drinken. Nu har vi köpt lite mer dricka. Jag tog någon, ja, det var typ allt. Ja, alla möjliga ingredienser. Så chillar vi här, det börjar bli lite mörkt. Alltså, jag använde en ny mascara idag. Och det gick inte att få bort den med rengöringen som jag tog med mig. Så fortfarande mascara rest. Och så spaet hade ju öppet till 12. Klockan är nu 10:30. Vi gick därifrån typ 10. Men jag känner att man pallar inte mer. Nej. Alltså jag är jättetrött nu. När man badar och sånt här. All energi sugs ur min kropp. Men det var jätteskönt för det var jättevarmt i poolerna. I alla pooler. Och vi har testat alla pooler, va?
Alla tre. Nej, inte bubbelpoolen. Den testar vi inte. Kanske vi kan testa imorgon. Men nu ska vi bara se lite på tv och sova. Och så ses vi imorgon när det är dags för frukostbuffé. Det är det jag taggar typ mest. Älskar frukost. Alltså jag har inte sovit någonting. Så jag bara typ heller inte sovit någonting. Nej. Ew. Så ut som någon har spyttat. Åh, äckligt, mitt hår är. What the fuck? Men det är bara för att man också har fått lite poolvatten i det. Satan vad lockigt det här, titta. Ja. Ser ut som en jävla tjej, vad fan. Men då kan inte killar ha lockigt hår. Nej, okej. Logiken. Klockan är i alla fall 8:50 nu, så nu ska vi gå ner till frukosten i alla fall. Åh, jag hoppas det är god frukost. Jag också. Och jag hittade typ knappt mina linser. Så jag trodde att jag hade glömt dem, men sen så hittar de, så jag är jävligt glad. För jag har inte glasögon med mig, så har jag typ inte sett någonting. Vi har tagit frukost. Det fanns jättemycket att välja på. Så lite bröd. Lite sött. Lite sebbesmat. Lite juice. Frukosten var skitgod. Det var ganska mycket att välja på och sånt här. Bra buffé. Nu ska vi bara gå lite runda. Det var ganska fint här. Här är typ lite strandpromenad. Och här är redan typ fest. Ska börja tidigt. Paddle race. Nu är det paddle race. Svenska mästerskapen i SUP. Visst låter det härligt? Och jag ser bara fantastiskt vackra människor nedanför mig. Precis tack. Som det ska vara. Tack. Och alldeles strax hörni så ska vara tävlingsmöte. Men det börjar alltid med en liten sång. För på morgnarna, varje morgon när jag är så här fin, så ringer jag till min gode vän James i Los Angeles. Och jag liksom, oh, Ollie, how are you? Säger han liksom, och jag säger, how are you James? I hope everything is okay. Yes, yes. You know, we just want to have you playing a song. Can you do that this in the morning? Och då säger James, Ollie, I'll do everything for you. No problems. Okay. Så det finns nog ingenting som jag hatar mer än så här sportsmänniskor. Som typ tycker att det är rimligt att klockan 10 på morgonen ha en jävla paddeltävling. Det är strax start som naturligtvis så. Har vi möjlighet att komma hit och låna ut brädor? Vi fastnade ute på den här tävlingen. Men nu har vi packat ihop våra saker och ska checka ut. Och så har vi tagit på oss badkläderna. Så ska vi gå till spaet efteråt. Och bada lite. Innan vi kör hem. Men jag tänker att jag filmar inte det. För ni har redan fått se. Ja. Så det ses vi sen när vi ska köra hem. Hej finis. Hej, har du saknat oss? Vi har saknat dig. Vi snudde med oss flipflopsen hem. Men det kan du inte visa. Alltså jag tror man fick ta dem. Ja, jag antar det, de var ju helt nya alltså. Ja, vi öppnade inte ostepoppen. Nej. Det fanns inte plats i magen för det faktiskt. Jag ska vara duktig och försöka packa upp grejerna direkt. Jag fick byta kläder för alltså efter jag gick ut ur bilen. Hela min rygg var genomblöt av svett. Men jag ska vara duktig och packa upp direkt så att det är gjort. Alltså, jag packade med alldeles för mycket. Det var totalt onödigt att jag tog med allt mitt smink till exempel, för jag sminkar mig inte idag. Alltså, jag är i alla fall en sån person som alltid typ överpackar. Jag hade även med mig så här jättemycket mensskydd, men jag fick inte mens, så allt ska ju inte i tvätten, för det var en del som vi inte har använt. Ska jag köra en liten recension på hela spa-upplevelsen, ifall det är någon av er som typ så här funderar på att åka på spa. Alltså jag har faktiskt varit på ett spa-hotell innan, kommer jag tänka på nu, för när jag var på Malta så var det ett spa-hotell, men alltså vi badade ju
mest, alltså bara så här i den vanliga poolen som var där. Och så var det så här typ en sån infinity pool uppe på taket. Så det var inte så här, jag vet inte, inte direkt någon spa upplevelse. Så vi kan väl säga att det är första gången jag varit på spa. Och vi var ju på Falkenberg strandbad ifall det var någon som missade det. Alltså maten var svingod och vi fick så mycket mat. Vi hade ju beställt ett sånt här paket där det ingick tre rätters. Men där på restaurangen som vi åt, de hade så här att man fick välja 8 rätter från menyn då, som var från förrätterna och efterrätterna och deras vanliga rätter då. Men att det mer blev lite som tapas, att man beställde in kanske, vi fick typ så här 3 rätter åt gången och så delade vi på alla de 3 rätterna. Istället för att man liksom, jag tog en förrätt själv, Sebbe hade en, jag tog en huvudrätt, han hade en. Alltså ni fattar. Så man fick ju mer mat än vad vi hade förväntat oss och det var, alltså det var mycket mat per rätt. Så alltså verkligen jättemycket mat, så det var ju verkligen prisvärt när det kommer till maten. Och sen, alltså spat var jättefint. Det var väldigt varmt i poolen. Alltså det stod ju att det skulle vara uppvärmda pooler. Men ni vet när det står det, så vi har uppvärmd pool och så kliver man i och så är det typ 25 grader och man bara, det här är svinkallt. Men det var verkligen alltså jättevarmt, över 30 grader. Så riktigt skönt att bada. Och min favoritdel var den här grunda poolen, alltså hur djup kan den vara, typ så här. Men att man satt ner i det. Och så var det så här sängar man kunde blicka på ovanför. Det var nog min favoritdel. Men jättefint spa. Och lite olika så här avdelningar. Och det var ju även utomhus. Det var 2 pooler. Jag trodde det skulle vara större. För när man tittar på bilder så såg det ut som det här typ växthuset där den ena poolen var i. Det såg mycket större ut. Och utomhuspoolen såg också mycket större ut. Men, så det var mindre än vad jag trodde. Men det var liksom inte någonting negativt. Det var ändå mycket folk. Men man kände inte av det så mycket. Det är så här, alltså det var kul i en stund. Men sen så känner jag att det blir lite så här, vad ska man göra? Alltså jag vet inte, jag får inte direkt ut någonting av att bara så här ligga i en pool. Jag vill gärna göra någonting, jag blir ganska rastlös. Och jag kan heller liksom inte slappna av. Det går bara inte. Det är bara som jag är som person. Så jag hade liksom så här, jag hade tyckt det var roligare att typ vara på ett äventyrsland. Men det var liksom mysigt. Och jag tänkte så här i förväg att, för att man hade ju bara efter man hade ätit, det var ändå många timmar, men det är ändå från 7 till 12 då som man fick lov att vara i spåret. Och sen från 11 till 2 dagen efter. Jag tänkte typ, men det är lite snålt med tid. Men alltså det var det verkligen inte. Vi åker inte ens vara i poolen till 12. Jag tror nog vi var vid poolerna i typ 2 timmar och det kändes väldigt länge. Så det var absolut inte snart med tid. Men om man typ så här tycker om att ligga i poolen och bara chilla och inte göra någonting. Eller ligga i de här sängarna och sånt här och tycker det är avslappnande och skönt. Så gillar man nog det jättemycket. Men jag tyckte det var lite så här tråkigt. Så jag kommer absolut vilja åka till Falkenberg strandbad igen. Jag kan tänka mig att det är kul att göra typ så här en gång om året. Att man åker dit där över natten och få äta den här goda maten, bada lite, äta frukostbuffé som också var bra. Det var ganska mycket att välja på och det var gott. Och det var även veganska alternativ faktiskt. Det var liksom så här en härlig upplevelse. Men jag kommer så här inte, jag kommer inte boka något annat spa. Det kommer jag inte göra. För själva så här, spa är inte direkt någonting för mig känner jag. Och sen om vi ska åka dit igen så tror jag nog att vi vill boka kanske någon behandling, kanske någon ansiktsbehandling eller så. Det hade nog varit roligt och skönt. Som sagt, jag kommer inte så här titta på andra spa och vilja åka på andra spa. För att det är inte riktigt min grej. Men det var jättefint och det var jättetrevligt och vi har haft jättekul. Och det var lagom tid att vara iväg bara så här över natten. Känner mig utvilad och så här. Och ja, det var jättefint. Så jag rekommenderar verkligen att åka till Falkenberg strandbad. Det var väldigt nice. Alltså det är så tråkigt att packa upp. Hatar att packa upp. Selma har flyttat ner i resväskan nu.
Det, alltså det är också så här jobbigt att åka ifrån katterna. Alltså jag har saknat Selma och Siri så mycket. När vi låg och sov och sånt här så har jag typ hela tiden så här inbillat mig att jag har känt att typ Selma och Siri har kommit upp i sängen. Men har de ju inte, för de har inte varit med. Alltså de här myskläderna som jag packade ner, de har vi inte alls använt. De har vi inte ens haft upp ur väskan. Så de får bara åka tillbaks direkt i byrån igen. Jag är bara snabbt på väg till Ica för att jag har paket som har kommit fram. Jag trodde inte att det skulle komma så snabbt, för det stod att det skulle ta mycket längre tid. Jag kanske ser lite rolig ut runt munnen för att jag har lagt så här jättemycket SPF. För att jag får så himla lätt fräknar runt munnen. Och så ser det ut som jag har ännu mer mustasch än vad jag redan har. Så jag försöker tänka på att lägga på extra mycket. Tack så mycket. Är ni redo för en haul? Jag har beställt på Look Fantastic. Och jag har bara köpt produkter från La Roche-Posay. De har ett litet annat utbud av det här märket på Look Fantastic. För att de har ju utbudet som finns i Storbritannien. Och de har lite andra produkter än vad vi har i Sverige. Den här finns att köpa på den svenska marknaden. Det är deras Zika Plast Baume B5. Och det här är ju en produkt som jag älskar mer än livet själv. Alltså den här är så bra och jag använder den så mycket. Det är en produkt som är skitbra på att skydda och bygga upp hudbarriären. Den största storleken som säljs i Sverige är 40 ml. Den är typ så här stor. Och jag använder upp en sån väldigt, väldigt snabbt. Men den här är på 100 ml och de hade även ett sånt här tvåpack. Så nu har jag så att det räcker att bli över. Men ni som brukar använda den här produkten kan nog säga att den här är väldigt mycket större. Emellanåt så använder jag liksom den här som en nattkräm. Om man då använder den liksom varje kväll så går det ju ändå åt ganska snabbt. Så det är mer prisvärt att köpa den här stora. Sen en annan sak som heller inte finns på den svenska marknaden. Det är Zika Plast Baume. Fast det här är SPF 50. Jag har sett det här på TikTok och så såg jag att det fanns på Look Fantastic. Och jag bara, alltså det här måste ju typ vara min dröm SPF. För att jag älskar Zika Plast Baume. Och så då SPF på det. Och jag tänker att den här kommer vara så bra i vinter. När min hud oftast flippar ur lite för att den blir väldigt torr. Och jag är väldigt känslig mot vädret. När det kommer regn och snö och sånt på huden. Att den här är skitbra att använda då för att skydda huden under vintertid. Och även då skydda också med SPF. Alltså jag är så taggad på att testa den här. Om den här inte är bra, då blir jag ledsen. Nu inser jag ju att allting som jag har köpt är produkter som inte finns på den svenska marknaden. Det här är också en produkt som man heller inte kan hitta på den svenska marknaden. Nu vet jag inte hur man uttalar deras namn. Alltså de har så konstiga namn på saker. F. Claire AI. Targeted Imperfection Corrector. Och det som jag tyckte var spännande med den här är att den här innehåller LHA-syra. Och nu så ska jag bara söka upp LHA-syra så att jag inte säger någonting fel till er. LHA-syra är en mildare version av en BHA-syra. Och jag har ju försökt att komma överens med BHA-syra i flera år nu, men alltså min hud gillar inte det. Jag har alldeles för känslig hy. Alltså det funkar inte, det kvittar hur jag gör om jag försöker vänja in det. Alltså det blir bara kaos och inte bra. Men jag har hört en del om att folk som är lite som mig, som har för känslig hy för BHA, tycker om LHA. För LHA-syra är också fettlösligt, precis som BHA, bara att det då är en mildare variant. Det står här, LHA är framställt från BHA men består av större partiklar, vilket gör den mindre irriterande för huden än BHA. Den penetrerar inte lika djupt i huden, men precis som BHA har den antiinflammatoriska effekter och hjälper till att ta bort sebum och döda hudceller. Och så står det här, har du en aknebenägen hud som dessutom är känslig, är LHA en passande exfoliering. Och jag har så här sökt runt ganska mycket på LHA-syra. Alltså det är inte så många produkter som innehåller det. Det är liksom, det känns inte som att det är så här, har blivit så här lika populärt. För att BHA är ju aspopulärt.
Så jag har inte så här riktigt hittat jättemånga produkter som innehåller det. Men den här gör det. Så jag ska ge den här ett försök. Men det var allt som jag köpte på Look Fantastic. Och jag kommer att länka allting nere i beskrivningen. Ifall ni är intresserade av något av det. Jag kan verkligen rekommendera er att köpa alltså Cicaplast Barmen. Om ni vanligtvis brukar använda det för att... ja, som sagt, mycket större storlek, mer prisvärt och man behöver inte hålla på och köpa såna här små förpackningar hela tiden. Det får faktiskt vara allt för den här vloggen. Jag ska bara ta och chilla resten av dagen, men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att få hänga med oss på spa. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!